här Sara. Då är vi på väg, vart då? Vi är på väg till Lanzarote. Det är inga Shetlandsöarna den här gången. Maria? Ja, jag är en fotograferad. Jag är från två håll nu. Ja. Ja, Kira, ser du fram emot en lugn vecka i solen? Lavaelvene med temperaturer på omkring 800 grader Celsius og det vedvarende askeregnet ødelagt alle spor av liv. Var er vi nå? Vi er i den gröna lagunen som er giftig. Man får ikke simma i den. Tyvärr. Hola, ¿cómo estás? Muy bien, gracias. ¿Y tú? Muy bien. Muy bien.
Nej, men någon kanske kan vara bra att ha en också. Men du kan bra vara. Du kan bjuda på lite Irish pop eller något. Sara, vad tycker du? Det är häftigt. Det är som att skruva från någon annan planet. Alltså. Det känns som att man är på besök hos någon sån galen vetenskapsman. Man kan ju framfalla de här sakerna. Galen botaniker. Ja. Har du sett så här mycket kaktusar tidigare då? Nej, jag vet inte vad det skulle vara. Kommer du ihåg att du fick en gång i tiden av en? Ja. Ja, Sara, vad har varit bäst idag? Kaktusparken. Att träffa alla olika kaktusar. Och vad var näst bäst? Näst bäst var grottan, att gå under jorden. Det var häftigt. Hur långt var det? Vi gick 1 kilometer, men sammanlagt så tror jag det var 7 kilometer under jorden man kunde gå. Gröna grottan. Det var häftigt. Vad säger som ett dock, Maria? Det var en svår fråga. Du kan ju fundera på saken. Nej, jag ska nog gå på det. Absolut. Jaha, hur känns det i bassängen? Det var varmt. Och vi njuter. Jaha, det är slut just. Ja, det är det. Det är tråkigt. Ja. Men nu hoppas jag att det är bra med att stå med det tåget. Får du upp pulsen då? Jag blir bara törstig. Slutar jag. Där bor du? Ja. Ja, vi sitter och väntar på bussen till flygfältet. Efter en fin vecka, eller vad säger du? Ja, det var. Utflykter och simning och sol och god mat och trevligt sällskap. Allt som man kan ha. Och ikväll är vi i Stockholm. Ja.